BASF, världens största företag inom kemiindustrin, måste nu stänga ner stora delar av företaget i Tyskland. Detta för att istället öppna upp sin industri i Kina. Gasen i Kina kommer nämligen från Ryssland och är avsevärt billigare än i väst. Nu oroar sig experterna för att man ska stänga ner allt för stora delar av industrin för gott. Det vore nämligen inte helt osannolikt då det är svårt att starta om den typen av verksamhet på nytt. Detta tack vare den komplexa tillverkningen som man bedriver. Företaget menar att efterfrågan de söker är avsevärt större i Kina än i Europa och trots att det kostat dem över 100 miljarder kronor att bygga anläggningarna där menar man att den europeiska marknaden helt enkelt är alldeles för svag. Den av inte minst högerväljare hårt kritiserade plastpåseskatten lovade bland annat Moderaterna att slopa. Trots detta finns den kvar som en del av regeringens nya budget. Skatten infördes på initiativ av den tidigare regeringen, något Liberalerna ser det mera backat ifrån. Företaget Innovations och kemiindustrierna IKEM kritiserade hela genom att hävda att plastpåseskatten inte är ett effektivt verktyg för att rädda klimatet. Tvärtom säger man att det resulterar i ett utbyte av vanliga bärkassar till avfallspåsar. I en intervju med Dagens Industri säger man att man är besvikna på regeringen och Moderaterna har själva under valrörelsen skrivit på bland annat sin Instagram att plastpåseskatten är ett ineffektivt sätt som endast fungerar som symbolpolitik. Tusen tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka imorgon.